Inte mera. Är du mätt nu? Är du mätt nu? Har du vaknat till lite nu? Elvin. Inte mera. Ja. Är du mätt nu? Är du mätt nu? Vill inte ha mera mat nu? Va? Vill inte ha mera mat nu? Nej. Inte mera mat. Är du mätt nu? Inte mera mat. Nej. Inte mera mat. Inte mera mat. Nu är du mätt. Vill inte ha mera mat? Nej. Kan du säga hej då, Elvin? Kameran. Hej då, kameran. Hej då, kameran. Du vinkar. Du vinkar. Hej då. Hej då.